Jaha, ja. The usual suspects. Det är någonting som världen minsann börjar känna vittringen av. Vad det landar någonstans. Och minsann, som Robert O'Brien sa, det handlar om det svenska rättssystemet. Ja, mina vänner, det är onsdag. Det är den 10 februari 2021. Och då är det dags för onsdagsmyset. Ja, när en sån moralisk klippa som Sven-Erik Alhem, rättsexpert och tidigare överåklagare, tycker att Sverige har fått en smäll på fingrarna genom en tingsrättsdom i Göteborgs tingsrätt. Då undrar vän av ordning, vad fan är det som står på? En sketen tingsrätt har smält Sverige på fingrarna. Det finns mer bakom det här, och det ska vi komma fram till idag. Som vanligt vill jag tacka er för ert arbete i det här, och som ni själva märker, trådarna när ni diskuterar det här blir fantastiska. Det alla lägger till, alla bidrar, eller väldigt många lägger till och bidrar, naturligtvis är det jättemånga som bara läser och som konstaterar att det här är ju för tokigt. Så här kan vi inte ha det. Ett stort tack för att ni ser till att era vänner prenumererar på Facebook eller YouTube-kanalen och att följa på Facebook och så vidare. Och att stort tack för era gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Och som vanligt att ni engagerar er genom att fördjupa er på karlnorberg.se. Det här går som tåget och det konvergerar ordentligt nu alltså. Det är inte så där jätteotydligt vilken utvecklingsriktning som gäller. Det kan bli lite förvirrande i och med utvecklingen i USA. Men tro mig, take my words for it i alla fall. Det är så att det finns en tanke bakom det här också. Det finns en högre strategisk planering. Och som vi har sagt hela tiden, man ger sig inte in i den här typen av hantering. Med mindre än att man har klart för sig tillvägagångssättet ända till dess att man går i mål med det man har förutsatt sig. Det är helt säkert så. Så man behöver inte vara orolig för den sakens skull, även om man kanske inte förstår allting direkt. Stanna upp, tänk efter, betrakta, försök sätta in det här i ett kontextuellt sammanhang. Häng upp det på referenserna i de parallella perspektiven, i sekvenserna, korstabulera. Och det här går ju faktiskt jättebra, måste jag säga. Och det svenska rättssystemet är ju vad det är naturligtvis. Man har alltså institutionaliserat det här i många länder där man har då så att säga genom sitt inflytande, genom kraftförsörjning och telekominfrastruktur snabbt börjat pilla på lagstiftarna också, och sen har man så att säga skapat sig en bra grund för det här, och det kommer vi tillbaka till senare här vad somliga tycker är så viktigt. Och det här har ju spritt sig över hela planeten. Man kan säga så här att ger man någon så stort inflytande att de har kontroll över telekominfrastrukturen som är det centrala nervsystemet för land- och kraftförsörjning, som är själva blodomloppet, ja då är det ju vad det är helt enkelt. Man får väl anta att det har faktiskt många andra länder också konstaterat. Och när den här militärhistorien i Myanmar uttrycker att de tänker sig att de ska införa demokratin och ta bort de här utländska krafterna som påverkar valprocesser och annat även i USA:s val 2020, då får man nästan vara lite trög om man inte förstår att det här verkar ju vara någon form av global företeelse med tanke på det geografiska avståndet mellan Myanmar och USA.
då till exempel. Och vad är det då för någonting som är gemensamt med de här två? Det är att de, ja, inte vet jag, tycker om hamburgarna, kanske inte, eller kanske någon sport, nej, det är något det heller. Man kan säga så här att telekom, infrastruktur och kraftförsörjning är två rätt så viktiga grejer i de här sammanhangen. Så man kan säga att vi får nog utgå ifrån de fundamentala delarna för de här länderna som organismer betraktat i så mått då. Vi har naturligtvis påpekat det här några få gånger och omvärlden har väl inte riktigt kommit dit hän än. Och har gärna den här idén med att det här handlar om länder eller ännu värre ismer. Och det ska jag säga, jag fick ett väldigt fint mess igår av någon som hade växt upp i, ja, vad man ska säga, traditionell vänstermiljö då, eller vad vi ska kalla det för. För vi håller oss inte med den här typen av indelningar. Och ja, konstaterar att det här är inte klokt alltså. Det är som också som en religion på det viset. Och sen om det är den andra änden av den kulissen då, så att säga kapitalismen som trickle down och gör alla lyckliga. Det är inte något speciellt mycket bättre. Det här handlar ju alltså om olika fördelningsbaser för samma filosofiska materialism. Och så att säga, det handlar inte om den breda massans bästa någon gång. Så är det också. Det finns alltid en motpart som ska bekämpas. Det är kampen som blir det centrala. Det är i och med det också polariseringen som kommer att verka ledande. Och det ser vi ju hur våra medier agerar, och vi ser det på hur de här politiska deskjockeys som finns då agerar. De är ju alltså skrivbordsinnehavare för då den styrande makten och ingenting annat. Och så att säga, vilken sida av kulissen, om man då så väljer Ulf Kristersson eller om man då väljer någon vänsterfigur, och så man kallar vänsterfigur, det har ingen betydelse. Det är fortfarande samma reala makt med, det är kraftförsörjning, telekom, infrastruktur, det är ekonomin genom bankerna, betalningsinfrastrukturen och så vidare, kontrollen över strategiska naturresursflöden och så vidare. Där ingår också energi. Och har man då informationshanteringen ovanpå det, ja, då har man ju så att säga 95% av hela det moderna kriget. Då är ju den här kinetiska militära verksamheten, det är ju som ett skämt alltså. Vem fan behöver bry sig om den ens? Den är ju bara ett skådespel för att hålla, så att säga, lågan brinnande under respektive skeppar då, för att kunna hålla spelet igång. Och det här börjar ju ni förstå och se över nu, och det är fantastiskt att se. Det är jättebra, verkligen. Och för att börja i USA då, så kan vi ju säga då att det kommer ju nya sådana här bevis för att det här har ju gått till på något annat sätt än vad som, ja, mainstream media har gett sken av, eller försökt ge sken av, ska man säga. Det går ju allt sämre naturligtvis. Så man kan nu se hur det kommer sådana här bilar med röstsedlar, och först kommer en mystisk svart bil och lämnar över något som, ja, man skulle kunna misstänka att det hade någonting med elektronik att göra, någonting som påverkar röstningsmaskiner och så vidare, så vidare, så vidare, så här. Och det här är ju en riktig soppa. Och samtidigt som det här uppdagas då, så påbörjas då den här riksrättsprocessen mot den före detta presidenten Donald Trump. Och det finns ju massa olika alternativmedier som förespråkar det ena och det andra, och nu om någon gång så ska man väl, så att säga, lämna öppet i skrivningen när man delar saker. Vad kan det här vara, och vad kan det kanske innehålla, och vilket syfte finns bakom att kommunicera den här informationen som innehållet i, så att säga, ligger i det som delas då. Det får man faktiskt vara lite aktsam på, för nu handlar det ju mycket om när argumenten börjar tryta för den djupa staten nu, då blir det ju liksom bara ett alternativ kvar, och det gäller att skjuta budbäraren, skjuta pianisten. Ja, men nu är det ju många av oss som har tränat på det där då. Och det ska jag slå ett slag för först som sist, där den här Martin Ågård kan han inte. Han gjorde ju en intervju med mig i, ja, kan vara det torsdags eller sådär, och han får, ja, till helgen på sig, sen publicerar vi där om han inte lyckas få ut den då. Jag påtalade för honom då uttryckligen, det kommer ni ju höra då, att jag har ju faktiskt gjort samma sak med Jonathan Lehmann, men han var ju inte villig att
så att säga publicera det. Och det beror ju på innehållet, därför att innehållet i det jag säger då, det dödar rätt så effektivt den här idén med pianistmördandet. Jag förklarar varför deras stigmatiseringsbegrepp faktiskt är helt, ja, det är alltså intellektuellt ohederliga argument de kommer med i de här frågorna. Och det kommer ju allt fler upptäcka naturligtvis. Det är makt är kraft att bryta motstånd, och det moderna kriget består av de delar det består av och ingenting annat. Sen kan de tycka vad de vill om den saken. Det har ingenting med saken i grunden att göra liksom. Det är kosmetikan för att få bort fokus för vad det här egentligen handlar om. Och i stora delar då, i dagens utvecklingsskede, så kan vi konstatera att det handlar om ekonomin då, när det kommer till frågan om vad pengar är för någonting egentligen. Och den här så att säga icke-produktiva kostnaden som växer mot oändligheten, ovillkorligt alltså mot oändligheten, i form av räntan där då. Och så att säga, ränta är ju ingen funktion som drivkraft betraktat som gynnar alla. Det kanske man ska fundera på nu när man har börjat fundera på det här med räntan också. Gynnar ränta verkligen alla? Hur skulle det kunna vara så egentligen? Det finns någon som upptar räntan så att säga, tillgodogör sig den, en någon part. Och hur kan det fungera egentligen som nytta för alla? Ja, och då kanske man ska försöka dra lite egna tankar och slutsatser med det som grund då. Och försöka komma lite vidare i sina tankekedjor då. Eller sina perspektiv som man jämför med varandra och så vidare. Det är ju säkert rätt bra. Det är många som, ja, tycker mycket. Lynn Wood tycker till exempel mycket, och han har ju den här lilla soppan med det här universitetet som vi delade om här förleden. Och som vill ta bort hans skylt då från en sån här undervisningssal, en rättegångssal, så en övningssal. Och det där har väl visat sig då dessutom ha bäring på den här presidenten då, eller ordföranden Bill Underwood då, som inte vill svara på den kommunikation som Lynn Wood har ställt till honom. Och ja, det är väl en ganska så tråkig historia återigen. Det är den här gamla återkommande så att säga moraliska tvivelaktigheten kring att förgripa sig på människor som inte kan försvara sig, det vill säga barn. Det eländigaste av allt eländigt skit ur ett moraliskt perspektiv som överhuvudtaget finns. Och det här är ju naturligtvis också en spegel av de människor som bedriver den här typen av verksamhet och så här, lånar sig till att skydda den och så vidare. Det är helt förjävligt. Och det här måste få ett stopp. Att Sverige som vanligt i de här sammanhangen inte precis utgör någon liten del av så att säga, själva kärnan i det här med adoptionshantering och så vidare. Det är kanske föga förvånande för många, men naturligtvis för er andra så är det så i alla fall då. Och vi har väl på känn då att det här kommer att exponeras ganska omgående faktiskt. Det finns en anledning till det. Det är i Kina har man kommit på då att man ska nog nypa åt då Alibaba till exempel med antitrustlagar. Det är inte så att det kinesiska styresskicket, eller om man ska säga, nu ska vi inte blanda ihop det med det kinesiska kommunistiska partiet, för det har ju gamla aner, gamla fina aner, och haft ambassadörer i Sverige som tillåter telekominfrastrukturen från Ericsson att etableras i Kina då. Med tanke på att han var försvarsminister vid tillfället då, så var han ju då, som vi har sagt, världens genom tiderna sämsta försvarsminister, som lät alltså utländsk makt sköta avlyssningen av Kina. Det var väl tokigt. Ja, men det kan man ju säga så här, det var ju hyfsat korrumperat redan då, det kommunistiska partiet, uppenbarligen. Och
Det här försöker man då råda bot på, och Kina tycker då att Alibaba är ett, ja, det där är inget bra med ett sånt där monopol helt enkelt. Och privata monopol inom en hård kommunistisk diktatur, det verkar ju helt, lite lätt motsägelsefullt skulle vi kunna säga. Milt. Violblyck kanske till och med. Ja, det är ju märkligt då. Då kan man ju tänka sig bakåt så här i tiden då. Och då behöver man ju inte ändå gå särskilt långt för att konstatera att en annan som också jagar Alibaba för att hålla på med olika varianter på verksamhet som verkar menligt på landet då, eller för landets vidkommande, det var USA och presidenten Donald Trump. Och det vore ju själva fan om inte Xi Jinping och Donald Trump skulle kunna klara av att konstatera en gemensam nämnare i Alibaba. Och det kan omöjligtvis vara på så vis att Donald Trump missar Börje Ekholms roll i Alibaba. Det finns liksom inte på en karta. Och att kinesiska kommunistiska partiet vet att Börje sitter där, det är helt säkert. Men att Xi Jinping vet att han sitter där, det är också helt säkert. Alldeles, alldeles säkert är det på det viset. Det är inte på något annat sätt. Och därför så är det svårt att tro att de här inte koordinerar sina verksamheter, eller har koordinerat och fortfarande naturligtvis koordinerar det här. För det här spelet med riksrätten, det har haft ett övergripande syfte då. Det är ett folkbildnings, det är en del i det här folkbildningsprojektet. Och en ytterligare del i det här, eller ytterligare dimension ur det perspektivet, är ju det att det här måste rensa träsket samtidigt som det skapar opinionsbildningsmässiga grunder för de vidare insatser som kommer som till en följd av det här. När 6 stycken republikaner röstar för att säga att det här är ett korrekt riksrättsförfarande, det är konstitutionellt, då ska man också veta det att det är ju inte säkert att de här människorna inte sover räv alltså. Den här riksrättsprocessen kanske är eftersökt av Donald Trump-sidan. Men det kan ju inte låta så, för då låter det ju väldigt konstigt. Det kan ju antydas att det är så, men det kan nog inte sägas rakt ut, för då blir det för mycket. Då blir det för mycket. Normalt sett så är det ju så här i Sverige. Alla vet till exempel hur Fiskögat och de här har hållit på. Alltså på Nyberg där på Telia med Gulnara Karimova. Och han sa ju då att han, från början sa han ju så här att han emotsåg den oberoende rättsprocessen. Vilket då är ett stockholmsbyråkratiskt sätt att uttrycka att man har tillgång till en större korruption än vad omvärlden begriper. Det är ju egentligen det han säger. Och det är inget annat alltså. De här oberoende rättsprocesserna eller oberoende undersökningarna som hela tiden tillkommer, de är allt annat än oberoende. Och det beror på den institutionaliserade korruptionen. Och när Sven-Erik Alhem säger då att rättssystemet har fått en smäll på fingrarna då, eller knäpp på näsan eller hur han sa, som vi nämnde först här, då är det kanske inte så att det kommer inifrån. Sven-Erik, han var ju den som talade om då att tullen hade så dåligt med resurser. Om det var 4 man i bilen så kunde de inte kolla bilarna. Ja, om inte det var en innehållsdeklaration av värde för de som kör vapen och knark och ungar över gränserna. Eller människor. Men han kanske glömde det. Nej. Eller också gjorde han att han hänger ihop med Ygeman också, ska vi väl tillägga också. Och det är väl inget sådär riktigt styrketecken ur ett moraliskt perspektiv faktiskt. Vi, ja, det brinner ju här och var naturligtvis, och då är det ju naturligtvis, ja, anmärkningsvärt att i det här läget så väljer ett land som Brasilien, Ericsson, ytterligare alltså för sina telesystem. Man kan säga att Brasilien börjar på B och ingår i BRICS. Så kan man säga om man drar det långt bak. Och kontakten med Ryssland är god, såklart.
inflytandet av Investor har varit enormt. Om Kina och USA har ett gemensamt problem med Alibaba och naturligtvis en del andra också i form av Panda Electronics och så vidare. Och ja, om man inte tror på det så kan man ju titta vad Josef Tsai gör och hur de här dollarmiljardärerna egentligen har kommit till. Hur skapas de där egentligen? Hur går det till att de blir så där rika så där fort liksom? Är det bara? Och sen blir de filantroper också. Sen börjar de finansiera en massa olika så att säga, icke-statliga organisationer som ägnar sig åt politisk påverkansverksamhet då. Är det bara en slump att det hela tiden gång på gång är på det viset? Eller finns det faktiskt så att det är någon som har satt det där i system under väldigt lång tid, ungefär som man har gjort med det här med telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen? För att kunna så att säga, etablera ett maktfundament i landet. Så har man gjort det och växt då ut över hela jorden. Kan det vara så? Eller kan det inte vara så? Det är frågan som man måste ställa sig då. Och då kan man ju tänka sig så här. Kina och Ryssland sitter väl ihop i alla fall med någon form av strategiska, så att säga, beröringspunkter, så är det ju, och inte de få heller och inte små heller då, utan då kan vi ju kanske tänka sig så här då, att om man nu ändå vet att det här kommer styckas upp, det är därför vi sa det redan från början, det finns ju inte egentligen så många andra alternativ, det är ju ett jävla jobb att riva systemen, då är det ju så att säga bättre att i någon mån konvertera om de här systemen lite grann då och så att säga sätta internationellt förmynderi för. Och sen ser alla till och hjälper till i den delen. Så att det inte börjar krypa in. Och det finns ju kraft för att hålla den kontrollen. Det finns ju kvantumdatorer som så att säga, alla kan ha tillgång till. De länder som berörs kan ha tillgång till i den delen. Och då blir det här en helt annan fråga. Och dessutom kan vi väl säga så här. Det är ekonomiska system som kommer att införas på sikt här nu. Det kommer vara baserat på de här kvantumdatorerna. Och det kommer vara i form av, om vi ska kalla det för någon form av varuklering, ungefär som andra världskriget, men det kommer ju så att säga värdena mätas emot varann i de här datorerna. Den internationella handeln kommer aldrig behöva ägnas åt de här problemen som det har varit tidigare, i och med att det här finns, den så att säga teknologiska utvecklingsnivån finns nu, så att det här kan man så att säga lämna därhän. Därmed är det inte sagt att det är helt värdelöst med kontanter, men det är i alla fall inte så att det kan vara så att säga en ryggrad i de här sammanhangen. Det går inte, det är alldeles för så att säga otympligt. Det är bakåtsträvande helt enkelt. Men det är bra att ha naturligtvis, om utifall det blir kris i samhället och sådana här grejer, nödmynt och sånt där, bör finnas system etablerade. Och det fanns alltså tidigare då, fram till och låt säga kanske på mitten på 80-talet, så att säga, nödbetalsystem i den meningen att det fanns då reserv pengar tryckta, så en 85 miljarder euro då, på den tiden. Och ja, det här är ju en enorm soppa naturligtvis, som alla förstår, och den här måste så att säga dras ur med rötterna så mycket det bara går. Det måste bli så. Det går inte att ta lite grann och några nyckelpersoner och sen häkta dem och, eller frihetsberöva, eller ännu värre skitbegreppet arrestera, som jag hoppas att alla har slutat använda snart. Alltså det är ju, ja, det där är ju vad det är helt enkelt. Men i alla fall, det här med frihetsberövande hit och dit, då är det ju så här att all den stund, som vi sa förra gången, alltså all den stund man väljer så att säga att öppet frihetsberöva, då har man ju så att säga tagit ett steg, och då måste man så att säga inom en ganska snar framtid ha en rad andra positioner på plats. Och därför har vi förhållit oss lätt skeptiska till det här när det här så att säga äger rum och inte, för det är inte särskilt trovärdigt. Och det kommer vi fram till, varför det inte är särskilt trovärdigt och vad som egentligen är den mer strategiskt fördelaktiga vägen att gå. Och det är lite roligt sådär, för det blir fan med rätt bra, som vi har sagt, på den vägen alltså. Och för annars kommer man få sådär en opinionsbildningsmässig backlash på det här, och då kommer det, för de som är, så att säga, hamnar i märket nu och så att säga kommer att få bli svaret skyldiga,
De har naturligtvis ingen stor lust till det. Det ska man veta. Och då är det ju naturligtvis bra om man så att säga tar bort de möjligheterna. Ordentligt. Det är bra, helt enkelt. Och här kan vi se prov på det i Sverige debatt. Se upp för krafter som vill minska biståndet. Alla vet att SIDA har haft en bokföring och fortfarande har en bokföring som är helt anmärkningsvärd. Fiolblygt. Inga-Britt Ahlenius uttryckte sig om det här och ja, hon har väl haft lite fötterna på båda sidorna staketet skulle man väl i alla fall kunna säga då sådär, men skitsamma då sådär. Hon gör ju lite glimmar till ibland sådär och ja, och det är naturligtvis inte lätt att verka i en miljö och eller i ett klimat och där så att säga det så in i helvete etablerat med den här typen av moraliska föreställningar. Det går inte att säga vad som är så. Det är klart att de hade varit på Riksrevisionsverket och det är klart att ja, med och Riksrevisionsverket i sig har ju varit en garanten då för att inte då så att säga utrikesdepartementet ska behöva redovisa och sådär. Så har det ju varit tidigare då, där kan man ju säga att det fanns ju, eller finns ju två systrar där som systrarna Enbom hade en pappa som var då Riksrevisionsverksdirektör eller chef för Riksrevisionsverket. Och det är ju klart att under den tiden så minskar väl inte då så att säga de utländska mutorna eller så att säga, där man beredde vägen för herran eller om man uttrycker det som så istället då att ja, det är inte alltid som man behövde fiskögat och det där gänget kunde sköta mutorna själva. Ibland behövde man ju så att säga mellanhänder i det här och det är klart att då är det mycket lättare. Och om man har så att säga statligt understöd i den delen. Ja, då åker jag aldrig någonsin dit i delen. Och inte här hemma heller. För det såg ju så att säga lagstiftningen. Som vi ser då på Fiskögat och Gunnar Karimova där. Han kan ju, de kan inte torska, de kan inte fällas enligt svensk lagstiftning. Eftersom hon inte var mutbar. Precis som Hunter Biden i så fall enligt svensk lagstiftning inte skulle vara mutbar. Det blir ju ett uppenbart problem för omvärlden fall ett land håller sig med en lagstiftning på hemmaplan som medger det beteendet i omvärlden. Men det är ju klart det här jävla landet lyckas korrumpera alla andra länder. Det är ju bara en tidsfråga och dessutom då blir det ju inte så särskilt mycket snyggare av att det här landet håller sig med en teknologi då, eller har en teknologisk kompetens som är avgörande för alla andra länders centrala nervsystem och blodomlopp. Ja, men så kan inte omvärlden, och har inte de råd med helt enkelt. Det måste vara slut med det. Och men sen kan man tänka sig så här också, var någonstans befinner vi oss då i det här skedet och när kommer han att göra det och ditten och datten och datten, ja sådär. Och man kan väl säga så här att det måste ju gå fram till en punkt någonstans då hela det här växlar istället. Det går som en pil ditåt och sen kommer den gå ditåt här i den här brottpunkten där de här två pilarna möts liksom. Och då kan man ju säga så här, då gäller det ju att ha så att säga ett opinionsbildningsmässigt moment med sig i den givna punkten. Och det är ju ganska så lätt att tänka sig så här, hur många så att säga presidentiella angelägenheter kan Donald Trump tänkas ha framgent efter riksrättsprocessen då så att säga. Ja, för all del, det kan ju bli valfusk grejen och det där framåt. Men man måste nog tänka sig också att det största genomslaget eller där så att säga, går man längre fram i tiden så riskerar ju faktiskt folk att tröttna lite grann på det här. Så med stor sannolikhet så kommer det ju då inom ramen för processtiden i det här, ja, give or take några dygn då, beroende på vad som kommer fram. Det kan ju bli lite stormigt om det framkommer att man har känt till det här länge från demokraternas sida. Man har till och med medverkat och så uppmuntrat och instigerat till de här grejerna som hände vid Kapitolium där. Och då, ja, så att säga, någonstans i närtid så är det i alla fall inte helt osannolikt att det blir någon form av genombrott mellan de här då. Och kraften ligger då så att säga framåt i riktningen. Och
det är naturligtvis, ja, det är väl tråkigt att konstatera att Sverige har lånat sig, men den svenska befolkningen har varit så omedveten så det här har kunnat ske, och det är ju liksom lite speciellt. Och när FN då börjar uttala sig i de här frågorna, som ändå får anses gå för att vara en organisation som inte är eller har varit särskilt seriös, och det kan man ju återigen återkoppla då till Inga-Britt Ahlenius där, och som var då revisor eller högst ekonomiskt ansvarig, eller man ska tillsynsansvarig då, för FN då under den här Mr. Chance då, som han elakt kallas. Och han, ja, hon skrev en bok om det här, och hon skrev väl då att det här var väl ungefär så korrumperat det kunde bli, alltså. Det var ju inte bättre, det var ju liksom rena jävla skämtet alltihopa. Och då får man väl kanske, om man lägger ihop det med det vi just så att säga resonerat kring, då börjar det liksom framträda en bild här nu, ja, som kanske inte ser så där jävla bra ut för Sverige. Och det kan man väl säga så här, det hedrar ju Inga-Britt Ahlenius, även om jag är alldeles säker på att hon inte talade om allt hon visste. Men hon kanske tyckte att hon kan tala om en del, och hon talade om det, och mer gick inte, för då hade det tagit både henne och huset åt helvete. Faktiskt. Och den bedömningen kan inte jag göra, och förmodligen ingen annan än hon själv heller. Det var väl inte läge, hon var ju tidig på bollen när det gällde med Stay Behind-rörelsen, och den kopplingen till Thulehus hade ingen kunnat missa sen. Och ja, det går så långt det går i förhållande till det gällande opinionsbildningsklimatet, alltså. För som vanligt, alltså, har man opinionen med sig, då åker man vad man vill, har man den inte med sig kan inte göra någonting. Helt enkelt, då står det själv. Och när Sverige då får en smäll igen då på fingrarna, då säger man då FN-toppens kritik, Sverige följer inte internationell lag, och vi ska ju ta hem alla ISIS-familjer då som finns. Mm. Men hur var det nu med Säpos verksamhet? Höll de koll på de här? Har de agerat i de här frågorna vid och kring ISIS? När det gäller sådana som är svenska medborgare, åtminstone framför allt, alltså. Vad har man gjort egentligen i de här sammanhangen? Och det kommer ju visa sig naturligtvis att när det gäller de svenska underrättelsetjänsterna, så är de inte ett jävla skit bättre än de amerikanska, utan snarare mer svenska, mer Stockholmsbyråkratiska. Så, och utan de här människorna då på FRA och så vidare, så hade inte den här globala situationen sett ut som den gör idag. Och ja, det hade inte gått för det enskilda företaget, så att säga, Ericsson, att knyta kontakter på det sättet. Det måste ske under någon form av statlig legitimitet. Och då blir det ju väldigt, väldigt tokigt. Och ja, vad ska man säga? Det är det militärindustriella komplexet i vanlig ordning. Var i telekommunikation är ju liksom inte den minsta delen i det här längre. Och ska man säga till vad som har hänt då med kvantumdatorer och de här stora plattformarna och deras mätförmåga av både individer och befolkningar i stort, så kan man ju säga att det här är ingen liten grej, alltså. Och hur långt ner och långt ut det här sträcker sig i samhällsstrukturerna, det är ju frågan om någon överhuvudtaget vet. Så är det också. Så det blir en grannlaga uppgift naturligtvis att hantera det här framgent för alla länder. Och då kan man väl säga då, som den här, vad heter den, ja, militären från Myanmar där, säger då, att det här är ju liksom någonting som, det är ju globalt det här, alltså. Och det här är ju någonting som framförallt västvärldens regeringar och etablissemang har lånat sig till. Det är ingen liten historia det här. Det är enormt. Och alltså, det är själva omfattningen av den som gör att det är svårt att bedöma tidsförloppen. Man tror liksom att, men vi låser väl in Bill och Hillary Clinton för pedofil, och så mördar vi, eller så säga, avrättar vi Epstein, och så slänger vi Wallenberg i källarhålorna någonstans. Eller sådär.
Och så går allt bort sen. Men så är det ju inte. Det finns ju inte. Det är ju strukturen är ju sån som den är. Det är Stockholms byråkrati till stora delar globalt alltså. Och därför har det här kunnat leva på som det har gjort. Och människor har sålt sig för, så att säga, billiga poäng, materiella poänger alltså, i det här. Och ja, det blir som det blir då. Det är aldrig befolkningarnas väl och ve som står högst på agendan. I alla fall inte välet. Ett ve här och där, det är ju naturligtvis ganska bra. Det är anmärkningsvärt att konstatera att den förra stabschefen för Donald Trump, Mark Meadows, påstår att Donald Trump erbjöd hjälp med den här historien kring Kapitolium långt tid innan underrättelsetjänsterna hade koll på det här. Men det erbjudandet togs inte emot. Och det ser ju inte riktigt bra ut för, så att säga, den djupa staten och demokraterna om det visar sig att det är faktiskt inte Donald Trump som har instigerat och initierat det här utvecklingsförloppet. Och det är ju en sån sak som den här riksrättsprocessen faktiskt har goda möjligheter att kunna belysa. Och då kan man ju börja ana ett syfte bakom det här. Och vad kan det syftet möjligen vara? Det kommer vi strax till i det här då också. Och det är naturligtvis anmärkningsvärt om det kommer på fler håll. Det är till och med så att man från demokraternas sida har känt till det här i 9 månader. Kanske till och med uppgifter på upp till ett år innan. Och man hade från Trump-administrationens sida koll på det här allra senast under 2018. Alltså, och dessutom en bra tid före då man skrev den här exekutivordern. Och det är väl någonting man får väga in i, så att säga, den sammanvägda bilden av det här. Och där får man nog tänka sig lite att det har nog inte bara chansats liksom. De har haft 2 år på sig. Om vi nu ska säga vad vi vet i när de uppenbarligen har haft koll på det här. Han skrev inte exekutivorden utan att ha någon aning om varför han skrev den. Så var det inte. Och man kan väl nästan utgå ifrån att han hade ju faktiskt koll på det här redan när man tillträdde. Så. Och man styr alltså befolkningarna och befolkningarnas tankar då. Ja, genom det här att mäta in hur reaktionsmönster ser ut och hur, så att säga, känslogrundande värderingar sitter, och sen så mäter man det och sen skickar man signaler och så mäter man reaktioner på signaler och man kollar hur mycket man klickar, vad man söker på och så vidare. Allt det här bildar stora mönster och här kan man, så att säga, ge en, så att säga, digital bild av hur människan fungerar. Eller då artificiell intelligensmässigt då, artificiellt intelligensmässigt kan man göra det. Och det är ju lite eljest kan man säga så här, dock är inte det lika lätt att, så att säga, att släppa sina känslogrundande värderingar och utvecklas som människa gör det ju lite svårare för den här artificiella intelligensen att, så att säga, motverka. Så är det också. Och om man då är ganska trägen i sin tro på att människan kan utvecklas och att man faktiskt vill det allmännas bästa, då blir det lite en annan måltavla att gå på. Då blir det mycket, mycket svårare. Då blir man farlig för etablissemanget och de här deskjockey-typerna. Det är ganska bra att tänka på, och när det kommer då i Sveriges Radio då, eller ja, att tidigare ministrar kan åtalas för Estonia-katastrofen, och det är ju som sagt som vanligt. Det handlar om det svenska rättssystemet, och vän av ordning undrar varför kunde de inte det tidigare i så fall då?
om det nu föreligger någonting som så att säga ger påföljder i brottsbalken. Ja, vad är det nu då som har ändrats? Och därför blir ju i ljuset av det kan man säga så här att Sven-Eriks lilla utspel där, det blir lite tokigt på så vis. Det är ju ingenting som har ändrats. Inga lagar som har ändrats eller någonting. Jag menar bara för att tyska båtar får bedriva dykverksamhet där utan att det blir straffrättsliga påföljder. Så är väl inte det någonting som är per automatik leder till att svenska politiker, ex-ministrar, kan åtalas och ja, så att säga, i det ligger då implicit att kan fällas också. Det är väl i princip så öppet det går att tala om utan att tala om det öppet. Att här föreligger någonting som inte är som det borde. Och det kan vi väl säga så här, det är mer än bara ett stackel numera. Det kan väl också sägas vara lite signifikativt när Expressen säger att Joe Biden skickar bombplan till Norge. Ja, som ett i budskap till Putin. Mm. Man får nog säga så här också då, om man tar det där i beaktande, att vad är liksom uppgifterna här då? Ska fyra bombplan ge sig in i det luftrummet eller upp då och släppa eller fälla ett par missiler då? Eller vad är liksom planen här alltså? Vad är liksom den möjliga strategiska uppgiften? Och vad är signalen egentligen? Ja, det är ju inte så att Kreml helt plötsligt helt tappar manuset nu och kryper ihop under bordet och suger på tummen i fosterställning. Så är det ju inte. Helt säkert. Däremot kan man säga så här att de är nog rätt i samförstånd med både Peking och Washington i det här. Och så länge Joint Chief of Staffs, alltså JCS, finns med i bilden och dessutom har varit så artiga så de har skrivit på då 8 stycken. Det här med att vara egentligen i den amerikanska militärens grundläggande uppgifter då, det vill säga skydda konstitutionen och befolkningen. Och sån övertydlighet brukar man normalt sett inte visa upp, men det gör man alltså i ett opinionsbildningssyfte för att förklara att det faktiskt står det är här nu. Och, men de behöver ju å andra sidan inte exponera den rollen just nu. Det är ju bara dumt helt enkelt, för all den stund de gör det då kommer alla börja vråla om att nu har Trump begått militärkupp. Det kommer som ett brev på posten. Det är inte det opinionsbildningsklimatet ändå det fungerar. Det kommer att skapa mer splittring än vad det kommer att skapa enande. Och det bör man försöka undvika. Dårar kommer att finnas kvar ändå. Och förr eller senare måste man ta det steget. Precis som i de här frågorna med när det bryter igenom. Och den punkten kommer naturligtvis allt närmare. Och då kan man säga också då att en exponering av att det har förekommit valfusk till exempel i det här. Samtidigt som det nås någon form av rättslig framgång. Gör ju att militären i så fall inte behöver ta stöd av Donald Trump eller eventuella exekutivorder och såna grejer. Utan den kan ju kallt gå på vad den dömande makten säger eller ger vid handen har förelegat. Då behöver man inte blanda in Donald Trump i det. Då kan inte de andra, då kan liksom inte, man kan inte klaga då på Donald Trump. Och det blir ju lite av det viktiga i det här. För precis som man ser nu så är det ju så att det är oerhört problem för, om vi säger så här att vi kallar det för Biden-administrationen i alla fall då. Att Biden-administrationen så här, kan ju egentligen inte göra så mycket med 75 miljoner människor som tycker att det här är helt åt helvete, det måste ändras igår liksom. Och den är ju liksom lite bakbunden på det viset.
Men förutom alla andra sätt den är bakbundna på då. Men man kan ju säga så här, det blir lätt att omvända också då. Om man inte har så att säga kommit tillräckligt långt i sina opinionsbildningsinsatser för att skapa en situation där det finns i alla fall en tillräcklig acceptans för att det inte ska kuka ur fullkomligt. Så. Och det är ju bra att dra sig till minnes när man får se de här olika grejerna i Expressen och Aftonbladet. Och ja, det rättsliga problemet med Estonia är alltså att det ligger på ursäkta mig, ligger på internationellt vatten. Och ja, det är väl inte så mycket att säga om, utom en sak som man definitivt kan säga då, att om det här fartyget ligger på internationellt vatten så får vi utgå ifrån också att det här gäller internationell rätt. Det är en bra grej att tänka på kanske, va? Mm. Och det i sånt fall, eller sådant fall, innebär väl då att då är väl en bra grej att kunna, så att säga, hantera den här typen av situationer. Det är ju naturligtvis att svenska lagar är kompatibla med internationell rätt. Det är ju en fin grej då, att det liksom inte går stick i stäv då. Så att säga, lagstiftarens vilja är två olika saker i de här sammanhangen. Och det kan man säga är en rätt så stark indikator på att det är någonting som är fel med det här svenska rättssystemet som det handlar om då. Det kan man ju kanske tänka på i det fallet. Det är inte så att det blir mindre tydligt med tiden faktiskt för varje dag som går. Och ja, stor risk att bostadspriserna kraschar, skriver då dagens PS där. Ja, vad ska man säga? Det är väl det virusets fel naturligtvis. Det har inte att göra med att det är skuldmättat. Absolut inte. Och att det är skuldmättat, det beror inte på att det allmänna betalningsmedlet består av enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Och det skapar ett tillväxtkrav som eller med tiden blir så stort att den realekonomiska tillväxten inte klarar av att hantera det här. Och då måste man börja sänka räntenivåerna, kredittiderna måste gå mot oändligheten, kreditvärdigheten måste sänkas och amorteringskraven måste försvinna. Och ja, vad ska man säga? Den mekaniken har ingenting med det här att göra alls. Och så att säga, covid-19 kommer ju naturligtvis i tiden då som en riktig räddare i nöden för då Deskjokis och deras marionettmästare. Då kan man skylla på covid-19 alltså. Utöver alla andra politiska poänger som det här används till naturligtvis. För det är som vanligt, det är sällan ett skäl, så billiga är de inte. Det vill säga, en händelse i sig kan användas till en rad olika perspektivbildningar som var och en går att använda och sen får man synergieffekter. Så. Och det här har ju varit en riktig, ja, vad kan man säga? Som sagt, det är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt och det saknas minst inte dramatik. Vi har sett då att SVT säger att Nederländerna stoppar internationella adoptioner och det är väl lite speciellt kanske. Det är ett antal länder i de här sammanhangen som återkommer. Sverige är ett av dem naturligtvis. Och ja, vi får väl önska alla inblandade lycka till i den meningen att de inte har begått några stora förseelser. Och det kommer naturligtvis inte gälla alla i samma utsträckning. Vi kan väl säga som så att moderatledaren sitter väl lite skrynkligt till som det ser ut. Och möjligen är det ju så att moderatledaren fick bli moderatledare från början, för han saknar ju inte precis meritlista av moralisk tvivelaktig natur. Och ändå så rördes inte de här frågorna med adoption. Det är liksom
Inte ett stavelse liksom. Och han var ändå ordförande då för Adoptionscentrum tidigare. Och Sverige har hållit på sedan länge. Alltså det gäller Korea, det gäller Chile, det gäller en massa Peru, det gäller en massa olika länder i de här sammanhangen. Och ja, vi kan väl tippa lite att Sida finns inblandat också kanske. UNICEF. De där institutionerna inom FN som inte var så där våldsamt seriösa ekonomiskt i vart fall. Kanske möjligen inte bara ur en rad andra perspektiv heller då, eller möjligen, nej. Eller hade gubbarna olika moral kanske, de hade olika kepsar som Sjökvist som vanligt. Och det kom man undan med på den tiden, det gör man alltså inte längre. Det kommer att bli vad det ska bli. Och det är roligt, vi hoppas att det här reder ut sig på bästa möjliga sätt och vi får slut på den här jävla typen av avarter till beteenden. Och det är faktiskt hög tid för det nu. Det här har hållit på alldeles, alldeles för länge. Och skapat ett enormt lidande. Och naturligtvis är det också så för att de här situationerna med de här adoptionsförfarandena och den här människohandeln som överhuvudtaget ska etablera sig, då krävs det ju någon form av samhällsomvälvning ofta då. Och ja, medverkande i de här samhällsomvälvningarna finns ju naturligtvis alltid samma intressen och så att säga samma vapenförsäljande typer. Om man tittar på över Syd- eller Latinamerika har vi ju som sagt, ja jag vet inte hur många gånger nu, men om man tittar på Pinochet liksom och så vidare, det är vad det är helt enkelt. Det är samma jävla Sjökvistkepsar som hoppar runt helt enkelt. Ja, kronprinsessan Victoria går i stackel ser det ut som. Jag vet inte, kanske finns någon mening med det. Någon kanske har tittat för mycket på mys och tycker att ja, det är bra om vi ger lite kvitton sådär. Men det är roligt i alla fall. Lustigt och det är roligt att se den verksamhet som nu lever i det här och det vi gör. Det är fantastiskt. Förr var det ju lite annat sådär och sa man att de höll på med vädermanipulation och sådär, då blev de ju galna alltså. Och ja, det är klart att det gjorde de ju och det vet vi ju sedan ett antal år tillbaka att de gör också. Så det är inte, ja, vid idrottstävlingar om inte annat och sådär. Och kanske möjligtvis skulle någon kunna använda sig av den grejen då, om man ska säga, i militära sammanhang också. Det är ju klart att det är ju mycket bättre om man har liksom en mobiliserande armé då, så det är snöstorm där hela tiden. Det verkar ju skitjobbigt helt enkelt då, om klimatet blir så tokigt. Och, men det är naturligtvis ingen klimatpåverkan i det att hålla på med, och därför är det naturligtvis heller ingen fråga för Sankta Greta och det här gänget då. Men man kan ju tänka sig att när man varnar för de här stora snöstormarna då och de här, ja, vad de hette, Beast from East eller Beast from the East kanske det var lite mer. Ja, då får man nästan misstänka att nej, vet fan, det där kan vi kanske ta med en gruva salt eller sju liksom. Ja, för dvärgarna alltså. De giriga där. Och det är väl lite speciellt faktiskt. Vi kanske ska tänka på lite grann vad vi faktiskt vet här hemma. Och det gör vi med fördel faktiskt, för det här vet inte andra länder. Då kan man säga så här, en gång i tiden sades det så här då från Investors sida. Att vägen till goda affärer och demokrati och välstånd. Ja. I de baltiska staterna, det är ett exempel, det gäller naturligtvis i alla länder då, inte bara i de baltiska staterna, går via lagar, men det räcker inte med lagarna. De måste tillämpas också, de måste sätta sig i ryggmärgen på medborgarna, alltså de måste vara opinionsbildningsmässigt förankrade, annars går det inte. Och det är ju naturligtvis införandet av de här lagarna, det sker ju inte liksom när, nu ska ni förslavas och nu ska ni era rättigheter beskäras och så vidare och så vidare. Det är inte så det sägs, utan det är ju naturligtvis, det här är ju faktiskt fred, frihet och demokrati, och alla är avundsjuka på våran modell. Va?
Den har ni kanske hört någon enstaka gång eller så. Ja, den viktigaste investeringen som Peter Wallenberg då för ett antal år sedan då ser i det här, och det är utbildning av jurister i de tre baltiska länderna. Och då, det är ju ganska närtid, det här är ju under 90-talet det här sker då. Och då kan man väl säga så här, det är förmodligen samma grundläggande funktionsmässiga resonemang som gäller för andra länder, förmodligen alltså. Möjligen är det så. Och ja, hur lång tid tar det inte att utbilda en domare, minns han? Nej. Som det ser ut idag har han ju ingen möjlighet att studera den lag som ännu inte finns. Vänta nu här, så regimskiftes grejerna innebär att då måste det ju skrivas nya lagar. Ja. Okej, kommer det exempelvis till stånd en juridisk högskola i Riga, då är vi genom Knut och Alice Wallenbergs stiftelse beredda att göra långtgående insatser. Skulle det där kunna skett på fler ställen? Och jag tror inte det är så billigt som man har använt sig av en och samma fond i alla länder. Nej, det tror jag inte. Utan det är nog så att man har nog fördelat graserna lite. Så oskicklig kan man bara inte vara, va? Men det är ju också en sån sak som numera, det går ju att följa det här bakåt. Finansieringen och så titta på kopplingarna och så vidare. Det är ju liksom ingen som på allvar tror att Joseph Tsai, som går första arbetet på Sullivan Cromwell, andra arbetet på Investor och sen bildar han Alibaba med Jack Ma. Och Börje blir en oberoende direktör, det var som en sån till. Ja, och det har ingenting med Erik, men eller hur, det har ju inte det. Det kan ju inte vara så. Ja, men det är bra. Då vet vi det alltså. Ja, men det skulle kunna vara på något annat vis också då. Men det kanske vi ska tala tyst om då för att inte störa Ann Linde, som är nästa profil i de här sammanhangen. Och hon, ja, vad ska man säga? Vi kan säga så här att det är uppenbart att Tyskland och Polen har en del kvar att pyssla med. Och vi kan väl säga så här att Tyskland efter andra världskriget var väl så att säga ett ganska lättplockat offer då, speciellt av de delar då som initierade och startade och drev på för det kalla krigets framväxt. De som tjänade mer på det än på sin egen, så att säga, förändrade affärsmoral. Det får jag uttrycka lite hovsamt. Igen då, vi tycker ju om det att vara ödmjuka och blyga. Alltså falsk ödmjukhet är charmerande. Därför blir de så arga då när vi håller på så. Ja, och det är samma sak där med Polen och Tyskland naturligtvis. Det är inte så att det saknas juridiska system där. Framväxten av dem, de är vad de är. Har någon haft fingrarna i finansieringen så kan vi garantera att den här juridiken, den är värd vad den är värd. Helt enkelt. Om vi dessutom tittar om det möjligtvis finns någon telekominfrastruktur på platsen. Ja, då blir det svårt att lägga ihop det. Vänta nu här, vad kan det vara här? Alltså? Ja, vad kan det vara? Det kan det vara. Så då. Och det är ju rätt så bara. Och ja, vi skrev en liten om det. Och nu blir det snabbt allt färre som inte förstår att korruption bäst införs med stöd av lagar under argument om allmännytta. Det är ju faktiskt så det är bara. Det gäller ju att säga att det här är ju för ert eget bästa. Det här blir handel och det kommer stänka ner på er och så vidare. Och det är inte alls så att de som kan ta åt sig så mycket som möjligt kommer ta åt sig så mycket möjligt. De kommer och så vidare. Och så ser vi var vi står idag. Och vi ser vad så att säga, den här så kallade demokratin är värd ur det perspektivet. Och det är, ja, så att säga, det är inte så svårt att se helt enkelt. För att ta ett exempel i det här då. Google köper in sig i svenska teknikprofilens bolag bara månader efter starten. Och det här är precis samma sak som det alltid har varit. Där kommer någon tonåring typ sådär. Och ja, in kliver Google liksom. Och in på Nasdaq blir det. Och sen är han miljardär efter ett halvår. Och sen beslutar han sig för att bli filantrop. Och sen finansieras sådana här olika stiftelser och så. Mm.
Och det är ju inte så att de här miljardärerna, de behöver ju inte ens tjäna några pengar. De görs ju bara i en omfattning som skapar legitimitet eller trovärdighet för deras ekonomiska förmåga då, då. Som inte är deras egen ekonomiska förmåga, utan det är så att säga den djupare underliggande strukturen som kontrollerar banker och så vidare över hela jorden globalt då. Och företrädesvis har kontrollerat då till exempel regleringarna inom BIS då, Bank of International Settlements. Och det var därför man skapade det här. Här snodde man ihop det så att säga. Sen fanns det inga uppkäftiga banker kvar på det viset. Sen var alla knutna till det här. Och ja, det är ju trevligt att konstatera att det blir så öppet i alla fall. Det är mindre trevligt att konstatera att vi har hamnat i det. Och Donald Trump, han är inte så där jätteglad på det här systemet. Och han tycker väl att den här riksrättsprocessen är okonstitutionell. Och han kan väl skrika ha sig hur mycket som helst. Och det ger ju så att säga en viss legitimitet, trovärdighetsmässigt, opinionsbildningsmässigt, åt att den här teatern faktiskt är på riktigt så. Och det kan ju vara lite bra i det här läget. Om det ska komma fram andra saker som ska få trovärdighet i det här. Och då är det väl fara och färde då när det så att säga kommer fram uppgifter om att ja, faktiskt har varit känt sedan länge och man har medverkat till och så vidare. Och det är inte Donald Trump. Ungefär som med Russiagate. Man kan säga att det är lite exakt samma sak. Det var väl ändå när det gällde Ukraina så var det väl inte Donald Trump som höll på med Burisma. Så vitt det är känt. Men Sverige hade faktiskt 3 stycken särskilda ambassadörer för demokrati och ekonomiutveckling. Göran Persson, Carl Bildt och Jan Eliasson. Jan Eliasson har varit på FN. Carl Bildt och Göran Persson behöver inga vidare presentationer om vi säger som så. Och det är ju lite anmärkningsvärt kan man tycka då faktiskt. Att den här, i det här läget så säger den här Myanmar-militären då, general alltså. Ja, att den här, det är liksom en slags institutionaliserad korruption som sträcker sig från Myanmar till USA liksom. Det är liksom på något vis samma part i det här. Och ingen kan ju liksom säga så vilken part är det, och framförallt inte utomlands kan ingen säga direkt på det viset. Jag tycker ju några av de här så att säga internationella som håller på, några är bra, några är trevliga liksom. Alltså trevliga tankekedjor sådär. Alltså, bra, flyter bra liksom på det sättet. Men det blir stökigt när man inte så att säga håller sig på den banan där liksom, alltså vad är egentligen makten här? Vad är det moderna kriget? Vilka faktorer är grunden för vad här? Då blir det helt svävande helt plötsligt. Alltså, då finns inte, då är botten är borta i resonemangen, och det kan man ju tycka är lite så här onödigt om man så att säga nu dessutom klarar att hålla sig på banan i det här. Och ja, vi får väl hoppas och tro att det blir så att säga gehör i USA, och det blir naturligtvis inte lättare av att när Madagaskar då, när presidenten i Madagaskar, han vill inte vara med i WHO längre, och WHO är ju så att säga en FN-anknuten struktur också. Det är ju liksom samma paraply det där. Och där har vi det som vi har det. Och ja, vad ska man säga? Det har gått från botten det här, höll jag på att säga. Men det har det väl inte gjort. Det kommer det uppifrån, men det ska ner på botten. Och det behövs ju alltså internationella organ. Och de finns ju där, men de måste ju så att säga reformeras så tillvida att den här institutionaliserade korruptionen försvinner genom SIDA, ja, och de här övriga då
Det är väl ingen idé att räkna upp dem, för det finns ju fler, och det är liksom ingen idé att exkludera någon heller, därför det är ju faktiskt så att det samtliga måste anses vara misstänkta. Och då, alltså det där är ju en enorm apparat naturligtvis. Och det finns ju naturligtvis, alltså det är ju som självsvängande små världar som håller på med sitt då. Och alla tar för givet att de här människorna främst vill allas bästa och väl. Men det är inte sagt att det inte finns sådana människor där. Men ja, som sagt, det är som det är nu. Och det får man faktiskt acceptera. Och sen får man laga efter läge. Och sen kan man sitta och tycka att det här skulle vara klart imorgon, så vi fick återgå till det gamla igen. Men vi kommer inte kunna återgå till det gamla. Det har vi sagt så miljoner gånger. Det kommer vi inte kunna göra. Det som kommer efter det här, det är det nya, och det har ingenting, så att säga, i den meningen med det gamla att göra. För vi kan inte bete oss på samma sätt som vi har gjort. Det går inte. För det var det som ledde oss hit, helt enkelt. Ja, och det är väl ganska så tråkigt att konstatera då att James Clapper börjar figurera, och i de här sammanhangen, det är ju för sig roligt då, men vad han säger är ju liksom lite upprörande då, sådär att det har ju konspirerats en hel del då bakom ryggen på olika falanger, och framförallt då det amerikanska presidentämbetet, och det kan man ju tycka är lite olyckligt. Nu är det ju inte så att vi inte fattar att Clapper var liksom en dåre, va, på det sättet, men det vittgåendet av det här verkar var rätt så utbrett, helt enkelt. Och det återstår väl att se hur mycket bäring det här har på verksamhet eller verkligheten egentligen då. Det är ju också så, precis som vi sa tidigare, att nu får man akta sig lite för vad som kommer ut. Va? Det, att dela någonting sådär, och ja, man får lägga till liksom, inte minst om den är autentisk och sådana här grejer. Det måste man lägga till nu. Annars så är det lätt att man hamnar på nattgammal is som sluttar. Helt enkelt. Då blir det pianistskyttebygden, och ingen skulle bli gladare än om det var så, naturligtvis. Och på tal om WHO, man har inte lyckats spåra virusets ursprung. Ja, det här kommer ju att komma tillbaka till Sverige. Det kan vi vara alldeles övertygade om. Det är inte så att den här kinesiska vice inrikesministern är helt ovetande om alla de här frågorna. Det är ju inte ens nära, naturligtvis. Den svenska ambassadören i Kina uttryckte då att Wallenberg brukade besöka, om inte titt som tätt, så i alla fall inte så sällan. Och det är väl naturligtvis någonting man får tänka i det här med gensaxklimat och Umeå och virus, Nobelpris och så vidare så. Och Umeå var ju de som uttalade sig om Salisbury och förgiftningen av Navalny. Det är mycket sjökvistkepsar här, kan jag upplysa om, ifall ni inte ser dem. Så är det. Det är naturligtvis jättetråkigt med det. Och en annan sak som är tråkigt, det är ju hur man har exploaterat människors goda vilja, eller vad man ska säga. Man gör människor illa också då. Och det är ju någonting som är föga hedervärt, kan man tycka. Det är likadant som att slå små barn eller handikappade och så vidare. Det är ju helt jävla övergrepp på människor, eller som inte kan försvara sig. Det är det ynkligaste av allt ynkligt, va? Och det är väl den här kartläggningen till exempel med av människor och samhällen och så vidare, för att manipulera människors vilja i det här. Det är någonting som faktiskt måste få ett stopp. Man skulle ju kunna tänka sig att man gjorde det rätt då. Men det är också en grannlaga med tiden, så absolut, så kommer det ju naturligtvis bli så också. Men det är ungefär som, vi får nog börja med Sveriges Radio helt enkelt, och de stora mediekanaler sådär som, eller hur det medielandskap som ska vara då kommer att se ut. Vi får nog börja i den ändan i alla fall. Vi ska nog inte börja med algoritmer och sånt här i den meningen. Det är lite för, så att säga, vidlyftigt och abstrakt fortfarande för att kunna få något allmänt stöd i det då.
Ja, och det, ja, vad ska man säga? Det amerikanska eller så säga, justitiedepartementet konfirmerar då att Joe Biden kommer fortsätta att försöka få Julian Assange utlämnad. Ja. Det kommer ju naturligtvis inte bli så populärt i hans egna led. Och man får nog se det som tämligen osannolikt att han inte begriper det själv. Nu ska vi inte säga att vad gäller Joe Bidens förståndsgåvor och så att säga, ja, mentala hälsa, så vi lämnar pass på det. Alltså, det är det. Vi lämnar öppet för vad det är för någonting, och då är det ännu värre då man väljer att exploatera människor som faktiskt inte är tillräknelig för att hålla på med sånt här som nu sker. Och ja, varför svär man inte bara in Kamala Harris då i så fall, tycker ju många då naturligtvis. Men om det nu är så att det här faktiskt är en del av en större planering, då skulle det dra en jävla massa ljus till sig. Och det kan man väl säga så här, det är nog inte så där särskilt tillrådligt i så fall. Det blir helt fel. Så det kan nog inte vara så mycket annat än vad det är. Även ur det perspektivet. Och ja, vad ska vi säga då då? Han blev helt galen då, Trump, och skrek och vrålade när den här advokaten nu uttryckte sig. Och det är klart att den här Bruce Castor då som började då, han, ja, alla medier skrek. Ja, den här ronden gick till de som ville ha riksrätt, minsann. Ja. Ja, men då så. Då kan man säga, då är den man nersen grattad i så mått då. Mm. Och ja, att Donald Trump skulle sitta och skrika i Mar-a-Lago där, det... Det passar vi på helt enkelt. Det får nog vara för vad det är. Utländska medier tycker att det är Stasi-vibbar här då när Sveriges Radio så att säga, håller igen eller kritiserar de här grupperna som är coronakritiska. Man säger väl som, indirekt säger man väl det som Nigel Farage sa, att Sverige har västvärldens hårdast kontrollerade medier, när man börjar säga att det är Stasi-vibbar. Mm. Men sen var ju inte Östtyskland något annat än vad det var heller på det viset. Alltså, även om det var jävligt dolt. Men det var som det var, helt enkelt. Och det krockar en japansk ubåt med en bulkkärra då, alltså en lastfartyg för torrbulk. Den, och det här är ju fantastiskt, alltså, det här händer ju då. Och speciellt sådana här... Ja, konstiga händelser. I de amerikanska flottan, de har liksom två båtar som då är otroligt, alltså de är alltid i farten för sådana här händelser då liksom. Den ena är då USS Donald Cook och den andra är USS John McCain. Bara namnet ska ju få någon att tänka, va? Är det han? Ja, det är han, ja. Ja. Ja, nu vet vi inte namnet på den här ubåten i och för sig, men vi vet ju i alla fall det, att de här militära enheterna, alltså en ubåt då, vad gör en ubåt för någonting? Den ligger, alltså den största delen av en ubåtsverksamhet, den ligger still någonstans alltså. Ja. Och så lyssnar den. Alltså den är otroligt bra på att lyssna efter saker, alltså enormt bra. Den här ubåten var visserligen i övervattensläge eller ytläge. Och så. Men den missade alltså ett sånt här jättestort lastfartyg. Alltså det kan man säga så här. Det är svårt att tro att det kan. Lika lite som det är lätt. Det går inte att tro på att John McCain fick in en lastkärra i sidan. Eller det kan man inte heller tro på. Alltså det här är ju sån här enorma avlyssningsutrustningar på de här. Det går inte ens att dyka i närheten av sådana där utan de ser det. De ser allt alltså.
De har en enormt sofistikerad utrustning som de definitivt inte redovisar prestanda för allmänheten. Det är ju fan självklart. Men vi kan väl säga så här, det räckte ju liksom på 70-talet så var det ju vissa svårigheter med att krypa närmare med, och speciellt då med farkoster, alltså det är inte så lätt. Det kan man inte påstå. Men flera hundra meter långa lastfartyg, de kommer och kör rakt på där. Ja. Och träffar olyckligt nog precis på kommunikationsutrustningen också. Det är ju som att man bara svimmar. Men så kan det ju bli oftast. Eller kanske inte. Man kan väl säga så här, att någon var utsatt för telekrigföring, det känns som att det ligger i farans riktning i det fallet. Och det kan väl ha funnits några pigga japanska militärer, för de har ju en lång och fin tradition av att göra som de blir åtsagda. Och ja, man lyckades till och med förlänga ett världskrig med hjälp av dem, då, även om många av dem inte ville det. Och ja då, vi kan vara eniga om i alla fall att nu befinner vi oss vid en vattendelare i det här. Det är säkert. Det kan vi vara helt eniga om. Och jag tror att många av oss kommer ihåg att häromdagen den 6 så hade New York Times, var det, eller Time Magazine, hade ju en artikel om att den djupa, ja, vi sa det förra gången också, det här med att den djupa staten själv då hade då, eller rättare sagt demokraterna hade så här kapat valet av det skälet att de ville rädda demokratin. Och det kan man ju faktiskt tycka är hysteriskt korkat. Och men det kan vara så att säga en del i det här också. Då kan man väl tänka sig så här, att om nu militären till exempel, den amerikanska militären då, som med all sannolikhet blev underrättad om misstanken om av ett kommande valfusk då av sin överbefälhavare som då hette Donald Trump, det får man ju faktiskt utgå ifrån att det måste de ha känt till helt enkelt. Annars hade ju Donald Trump betett sig lite tokigt. Och det här i sin tur innebär väl då att de har väl så att säga vidtagit mått och steg, de har haft 2 år på sig och för att hantera den situationen, och det kan man, så måste ju finnas en planläggning, och då är naturligtvis inte den primära planläggningen att få halva befolkningen emot sig, därför att de hävdar att det här, nu har han gjort militärkupp. Det verkar ju extremt korkat. Och det mer rimliga alternativet är ju så att säga att man med ett tillräckligt stöd i rättssystemet utifrån militärens sida då kan agera. Då har man ju så att säga ställt presidenten åt sidan i det där. Och det vore, och då kan ju liksom ingen beklaga sig. Om det finns tillräckligt mycket rättslig grund enligt militär bedömning då, att det räcker till för att så att säga ta tag i det här öppet, då är det ju faktiskt inte Donald Trump som har skapat den situationen på det sättet. Och därför finns det ju liksom en klar poäng med de här casen som ligger då i olika domstolar nu fortfarande, och det är ju därför så att säga som den här bevisningen då som är med videos och så att säga den tekniska bevisningen när det gäller Dominion-maskiner och så vidare, den så att säga kommer först nu, därför att det här har ju hela tiden gått ut på att röka ut så stora delar som möjligt av den djupa staten i den här processen, och då måste det ju dra så här långt. Du kan ju liksom inte ha en, alltså när Joe Biden säger då att han har då världens genom tiderna största valfuskorganisation med sig i det här, och då ska man faktiskt akta sig för att inte kolla om det möjligen är så. Och om det nu visar sig att man upptäcker att det kan möjligen vara så, då ska man nog försöka sätta fast den här också. Om man inte ska göra sig själv en björntjänst. Det kan ju vara en bra grej att tänka på. Och ja, riksrättsprocessen kommer ju alltså inte förbättra situationen för den djupa staten. Det är alldeles uppenbart nu. Och det är klart att det är mycket gny och gnäll, och många börjar misstänka det ena och det andra och fattar faktiskt att ja, det här är ett folkbildningsprojekt, det begriper
Till och med de som inte vill begripa att det är det nu. Och det går ut på att dränera träsket. Så ja, om någon rättslig framgång gällande valfusk kan motivera militär intervention utan att beröra Donald Trump, ja, då hamnar rätt många i en rätt dålig dag i och med det här riksrättsförfarandet. Kan det då dessutom styrkas att de var medvetna om den här skiten hela tiden? Det vill säga den här stormningen av Kapitolium. Att det var planerat. Då sitter de inte bara skrynkligt till, skulle jag vilja påstå. Då kommer det bli rätt så tråkigt för deras vidkommande. Ja, men det är väl ungefär det som har varit. Och ja, vi ska naturligtvis, ja, vi kan tänka så här. Det fanns en sån här Bamsen seriefigur när man var liten då, som var på film också. Så där. Det var lite lustigt. Det var någonting med den där som var konstigt, tyckte jag som liten. Alltså. Men det fanns liksom hela tiden en andemening med allting, tyckte jag. Och det var ju märkligt. Så här. Så, någonstans när jag var lite äldre då, inte fullt så liten i alla fall, så började jag tänka, men var den där, han den där Rune, vad han nu heter då, Andreasson då. Så där. Han var inbiten åt ena hållet i alla fall, det var ju klart. I alla fall som det såg ut då. Men om man tänker sig, det var en rolig grej som faktiskt, jag fick en fråga om det idag, vad det här med Bamse egentligen är för någonting. Och då kan man tänka sig så här, ta den där tecknade filmen Bamse och draken med farmor som sticker köttbullar och draken bara växer och växer, han blir till slut jättestor alltså. Och Bamse försöker knälla ner den i vulkanen igen då, så det var kanske ingen bra grej, han gick bara tillbaka och ville ha mer köttbullarna. Ja. Och det där faktiskt då, att det kan vara så att det ligger i farans riktning, den här Rune där, han hade nog fan fattat någonting alltså. Sådär. Och det skulle kunna vara så att det här demokratigrejen man försöker få till nu med Bams i de här sammanhangen, det är vad det är helt enkelt. Men det är sent ut och det är för lite, så det spelar ingen roll. Och ja, med det så får vi väl lilla tankeveckan om Bamse och folkbildningen här. Vi är ju på en lite annan linje i vår folkbildning, och vi är ju som sagt jävligt tacksamma för att det är så också, och vi är framförallt jävligt tacksamma för att ni finns med oss i det här och att ni följer den här YouTube-kanalen, ber era vänner prenumerera på den, stödjer oss på, med gåvor på Swish och Patreon, och som vanligt att ni hakar på och fördjupar er på karlnorberg.se, och glöm inte den här telegramfunktionen som finns nu för de fria sidorna, och det håller jättebra utvecklingstakt och vi är så glada för det. Och vi tycker att det är ju viktigt också att poängtera att först som sist att det här med att du måste prata enklare och uttrycka det på ett annat sätt, och det är ju liksom inte det här handlar om. Folkbildningen är ju folkbildning, och så att säga att bekräfta folks föreställningar, så det har vi ju inte mycket för egentligen, det kommer ingen vart helt enkelt, och vi står still och trampar. Men det blir ju efterhand blir det lättare att förstå det här och ta till sig den här typen av resonemang och också så att leda dem vidare själv också till egen vidgad förståelse och andras, och vidare upplysning till andras vidgade förståelse också i det här. Och det här är någonting som man måste tänka på också, att det faktiskt, man kan inte hålla på och älta monetärmekaniken och det här, alltså de här med, alltså vad ska vi säga, de intellektuellt döda grejerna. Det är ju inte så jättemånga på den här kanalen längre som man behöver sitta och älta i det här med vad betalningsmedlet är och det här. Det tar ju 5 sekunder att förklara, och sen förstår i stort sett alla då hur egentligen vad det här implicit för med sig för konsekvenser. Men nu ska jag i alla fall inte uppehålla er längre. Och ja, vi får väl se om vi klarar oss till i övermorgon, och annars så gör vi inte det så hörs vi väl imorgon eller ikväll eller vad det nu är, när det behöver redas ut någonting. Och ja, som sagt, vi är så tacksamma för att ni finns, och med det önskar vi er en trevlig onsdag.